Hej hej och välkomna till mig. Idag så kör vi Fortnite. Vilket inte vi har spelat in eller gjort en livestream på. Det var för mig jag tror faktiskt någon månad. Jag har faktiskt ingen aning. Den sista Fortnite livestreamen gjordes på den här kanalen just då. Men nu i alla fall är vi tillbaka med lite mera. Ska vi se. Jo, den funkar ju. Det här måste man lägga ut på YouTube. Hur mycket är det kvar? 1 timme och 10 minuter. 1 timme och 11 minuter. Då förstår jag mig inte på. Så går den upp eller? Den får gå ner. Tack för Nicky. Thank you. Nej, det var inte att han hittade. Han hittade det P90 i den kistan och så ville han ha mig. Det här, alltså det här är lite konstigt. Tack! Det är så oskarpt. Nej, så jag fick inte kolla med människa. Ah, nej, jag ska skjuta honom. Den där. Nu ska landa whisky. I min pol. Någonting. Hoppa. Som första. Whisky Real Spion är uppe. Settings. Här Lama och här Teddy Björn och nu vinkar. Ja, inte klappa som jag. Ingen dansar som jag. Vilket jag nu sjunger till. Nu ser jag här. Vi ska på bioskärmen. Vi ska gå och kolla på bio. Ja du, jag förstår fortfarande inte hur busschauffören kan köra i helt svart nedtonade rutor. Oj, rakt fram, hur då? Den har ju ingen jetmotor, den har man gett motor till ballongen. Jag har aldrig förstått mig på, jag bryr mig inte heller för det är ändå roligt. Tickar den upp eller? Förstår man? Ja, jag ser ju att bion är igång. Så fort jag kommer på det här.
snöar. Nej. En timme och 13 minuter, en minut. Vi tänker den uppåt. Som att vännen ska springa. Ja, jättegärna. Jag får inte ens landa utan att... Ja, men du ska inte ta med kit, kära unge. Du har ju redan fått det. Jaha. Eliminate en på fem matcher. Sex minuter av bara strunt. Typ. Ja, förutom att vi åker till bioskärmen var femte sekund. Men jag vill få en kill och så vill jag... Du, det är inte Halloween. Tack. Det här är lite roligt. Varför har ingen mer än den här galkjuren? Har du den här? Eller har du den här? Ja, det har jag. Ska vi... Jag vill landa där borta. Jobbigt om någon ska komma och förstöra, eller förstöra, det är Fortnite. Det är Battle Royale, alltså. Alltså, jag tror att väldigt många landar här på grund... Okej, det var... Nej, det kanske landade. Ja, det. Hjälp, vad rädd jag blev! Jag bara kom där mitt i min... Min bra det är på förmåga. Det tror jag. Single match. Men vad ska du göra då? Ska du sätta upp förbi? Nej, men... Idioter! Ja, just det. Det var rekordet, tror jag. Galltruppen. Spygalla. Jaha. Jag dör och dör och dör. Men landa inte där. Jo. Ja, nej, jag är inte där. Där ska jag.
helikopter. Stilla hover helikopter. Gud, ja. Ja. Blä, blä. Den där har jag på mitt riktigt. På mitt egna. Fyr. Okej, hej så ska. Kan du göra? Jag kan försöka. Jag försöker göra en helikopter, men det går inte bra. Nu blev en helikopter. Ska se om vi har vingliga. Lite halvvingliga helikopter. Och 670. Hjälp. Tjena. Jag börjar som mitt ena riktigt. På 700 någonting. Håller de på att bygga upp? Oj, det såg ut som att de håller på att bygga upp biobaken. Fast jag har inte kommit någon meteor än. Det är tur det. Nej, nu är den tom. Jaså? Nej, men vänta. Ska jag öppna fem kister? En eller fem bara. Visst, jag måste ha mål. Nej, människa. Du får inte döda mig. Det är rent. Men kom då. Ska vi se här. Den laddar uppåt. Vänta, så den laddar uppåt för matchen? Eller vad laddar den upp för? För alla fighter eller? En timme och 30. Okej, nu var den enda gången vi överlevde här. Ska vi förstöra projekten? Det är det fortfarande. Men om vi förstör... it's a magi! It's a magi! Den vet jag inte vad jag ska göra där. Oh, it's a kraken! It's a kraken! Nej, just det var fel. Fem kister på en mat. Grön, grön, grå, grön, grön, grå. Är det hur lång tid? En minut har matchen gått. Puh. Det tror jag på. Så, då har jag öppnat min femte kista. Snart 70! 170! Se här. Bomb vill jag inte ha. Sniper vill jag jättegärna ha. Dammo vill jag ha. Ja du. Jag undrar vad den laddar ner för. 04
4-0. Ladda ner på det mörka. Laman är död, tror jag. Ska vi se. Jag vill ha den mörkare. Det är ljusare. Ska se här om vi kan göra den mörkare på det viset då. Så. Ja, det gjorde vi. Åh. Åh, fy. En minut av matchen. Vi får se vad som händer så fort det blir 10. Men jag kan låta mig vara. Nej, det räknar faktiskt hela matchen, tror jag. Den är hela matchen. Ja. Är det big fight inte? Jag chillar korv. Du är död. Japp, det är... Du är totalt död nu. Tack för killen. Risky med det. Nu vill jag bara kina. Ja, nu hoppas hon har lärt sig en sak. Att bråkar man med mig, då muckar man med även. Fortnite med någonting fjant. Open 7. Då har jag öppnat 7 kistor eller? Det är bäst. Ja. Vi kör på. Nu är det. Har det gått en minut av matchen? Måste vi typ gå in och kolla en replay sen. Här får vi inte stå för länge. Var ska vi nu? Vänta, vi väntar på solen. Står det någon film på tavlan? Jaha. Nu vill jag räkna om eller? Vad var det jag sa? Räknar upp till typ såhär halv. Jaha. En halv mat kvar. Vi får se hur länge vi lever. En, fem, sex, sju. Jag förstår inte vad de håller på med. Med bio It's Alive. It's Alive. Jag är väldigt dålig på English. English.
Jag skulle behöva en kil med den i mitt huvud. För jag är typ one shot 1000 år. Och så bara. Och så bara, och så du bara, och jag bara, och vi bara, och alla bara, och oj, oj, oj. Leka, det brukar man inte göra. Varför tar ingen och plockar en drops? Är du upp? Kom nu. Kom till pappa. Brun. Att jag vill ha en riktig vän, tror jag. Men inte inom människa i present. Död? Jag vet inte om det där var en bot eller om det var en stressad människa. För jag har också varit sådär nu lite också. Jag skulle inte säga att han var bort. Men vilken laser jag gjorde. 18 människor kvar. Jaha, där. Dead. Jag vet inte varför jag stöter halva mitt AR från. Okej, så nu händer alla kills. Oh. Ja, så först blir... I början av videon blir det strunt. Och i slutet av videon blir det bara... Ja, människor. Det är början av den här matchen också. 17 människor. Jag hoppas det inte är 3 hard proofs som bara... Nu måste jag... Nu sätter jag lite mer. Alltså inget illa men till de här svettisarna. Jag har inget illa men till svettisar som bara svettar. Det är ju hårt när det alltså inte är helt vanligt, för det gör väl alla. Några gånger. Ska vi se här. Ingen där, ingen där. Jämför dig. Jaha, oj då. Salt. Har de inte ens slutat? Dåliga, men... Det var där nere. Man spränger ut. Kan man väl kolla igenom sitt hus? Kan man spränga? Tror jag. Alltså, jag vet inte. Vi har försökt och försökt. Men den där skärmen är... Lite rolig att se. Se på en skärm som bara... Bum! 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 Det var det du tyckte om alltså. Ja. Men vart är resten av alla 7 personer? Jag sa det antagligen. Alltså det är bara... Kommer att vara så här, en människa kvar. När jag kommer dit. Så ska vi klon. Ja. Okej, där har vi någon. Okej. Nej du. Nu. Ser ni? Där det finns typ sen in. Nej, de var med mig. Förlåt. Jag ska inte komma och terrorisera er mer.
tror jag. Låt mig. Så den här sensorn är ju riktigt slöj. Vart är människan kvar? Så, här kan jag. Så det går först. Vi gör inte det. Ja, förutom att vi har 60 HP så har vi nog klarat oss. Syns, de syns ingenting. Jag kan lika gärna stanna kvar här. Jag känner inte för att pusha. Okej, det är 4 människor kvar i detta match. 40. Perfekt. Och så tänkte jag bara flöd. Och mamma och du och vi och så. Åh, det var inte noll. Okej, så är det här sydväst. Men vart då? I mitten av sydväst är det 202, 203, 204. Syd. Det beror på också. Det är 800, ja det är 800. Kallade sig för mig. Tagga honom en gång. Det hände, jag har ingen aning. Jag vill inte bli snipad. Vad tur vi har. Ska vi säga här. Vi är rakt i mitten av bron. Ja, den var för låg. Okej, händer uppe på toppen. Så vi har hand där. Sen har vi väl inga mer. Vad han gör.
Nej, där går han. Vänta, är det 1v1? Här. Snälla, kan han bara dö? Nu kommer du. Jag tänker inte bli rocket launcher. Inte idag. Aha, wow. Pickaxing. Glöm inte prenumerera, likea. Det blir en väldigt lång video. Och skriv jättegärna kommentarer och sätt på notiskakan. Så finns det. Hej.